på er. Jag ber om ursäkt på förhand om den här videon blir lite hackig, men det är för att det är min dators fel, det är inte mitt fel. Så det är så. Jag har blandat till en färg här. Och den kallar jag för kaffelatte. Och pigmentet i den är kaffe. Det luktar latte om den. Drick det inte för att det är lim i. bland annat. Det är också Floetrol och Grace. Så, Floetrol. Man ser den där kameran också kanske. Jag vet inte. Det beställde jag från OV Olja. Efter ett tips från en annan YouTuber. Och som vanligt ska vi experimentera. Så nu har jag satt upp en liten ställning här. Som är gjord av ihoplimmade koppar. Och en liten grej jag har tejpat ihop här av blompinnar och ja, sån där pappersgrej. Ni vet, kartong heter det. Nu är den liksom... Det är svårt att få en plan. Sådär. Men jag tror jag kanske eventuellt har lyckats. Det märker vi när jag börjar hälla här. Inspirationen tänkte jag skulle vara lite grann såhär, solnedgångs-tjosan, tror jag. Jag vet inte när jag ska använda den här, men jag tror jag kanske börjar lite med den. Den här färgen kan alltså vara skitdålig. Det är jag som har gjort det. Så det vet man inte. Så ja, jag hoppas att ni ser. Så jag tänkte bara att man häller här uppe på. Och jag satte den ganska högt upp för att det ska liksom rinna ner ordentligt, så här splasha liksom. Jag tror att jag fick den ganska plan, för att den vippar ju inte. Eller liksom, det rinner ut av på ett håll. Tanken är alltså att det blir snyggt när färg rinner av kanten. Och sen har jag satt tejp här runt. Det är bara vanlig maskeringstejp eller vad det heter. Frystejp. För att när jag välter på den sen, när jag lutar på den sen, så tänkte jag att då vore det trevligt om färgen inte rinner av så mycket bara för att jag ska få ut det i hörnen. Ja, det här ser inte alls ut som en solnedgång. Det ser ut som någonting annat. Men det bör man ju inte säga när tavlan är färdig att det skulle vara en solnedgång. Då kan man ju säga att det skulle vara något annat. Jag gör. Jag dräller med färg. Det är det vi gör. Nu ska vi se. Jag vill ha liksom en snygg övergång. Undrar om vi ska gå på med rött direkt på silvret. Just det. Jag såg på en YouTube-video också att man ska ju tydligen blanda ut färgen mycket tunnare än vad jag har gjort. Enligt en person på YouTube. Så då... Då gjorde jag det. Så nu är min färg mycket tunnare än vad den har varit i de tidigare videorna. Jag vill ta mer guld. Borde jag? Vem vet? Vad ska jag göra här nu? Jag vill inte att det där ligger kvar där uppe. Men vet du vad? Jag har ett verktyg här någonstans. Nu har jag inte tagit på mig handskar nu igen. Det här har funnits i vårt kök länge. Och många människor har trott att det har varit en slickepott. Det är det inte. Det är typ någon form av skrapa. Så jag skrapar väl helt enkelt av.
Jag tycker att det är för tidigt att säga vad jag tycker om det här. Sådär. Vad ska jag göra av den här nu? Det var ingen som tänkte på. Jag får väl kanske lägga den så här. Just det, det är ju klister på den där. Det var... Oj, ja det läcker där. Så det kan vi veta till en annan gång att... Bara för att man har satt tejp på så är det inte säkert att det inte rinner ut på sidan. Men... Nu... Ja, nu tiltar jag. Före jag använder brännaren. Så det bara blev så... Det kommer nog, ja det läcker ut på sidorna. Så att det här var inte effektivt på det sättet som jag trodde att det skulle vara. Men man lär ju så länge man lever. Oj, det är lite, alltså det hjälper ju lite. Det gör det. Så snart ska jag ta bort den också. Men då tänkte jag staga upp den på lite koppar. Det här blir ganska konstigt. Det är någon som har haft någon värme på den här också, så den är lite förstörd. Så det var därför jag inte hade några betänkligheter att använda den till målning helt plötsligt. Inte täckt här riktigt i det här hörnet. Jättekonstigt där, men det är... Ja, det är ett konstigt hörn där. Så är det bara. Man kan också ta ett sugrör. Och så kan man titta hur man vill ha saker och så kan man blåsa sen. Jag vet inte om det blir... bättre eller sämre av att jag gör sådär. Det är lite så här färger som typ skär sig här. Det gillar jag inte riktigt. Det har blivit något skitkonstigt här. Den där, jag gillar inte den där biten där. Nej, vi måste ta en annan färg där. Vilken dock? Undrar vad som händer om jag tar lite vitt här. I en liten... Jag tror att det är dags att ta bort tejpet. Bara tejp ändan här. Får vi se om det, vad är det som kommer hända då. Ingen vet. Den sätter inte på mycket. Man får nog tejpa mycket. Alltså jag körde ju bara en remsa nu. Det ska man nog inte göra. Man ska nog köra liksom lite bredare. Ser ni solnedgången eller? Nej, jag ser ingenting. Alltså, om någon trodde att det här var lätt, då kan jag tala om att det tycker inte jag att det är. Jag tycker det är svårt. Men om vi kör lite svarta högar liksom, som vi sedan blåser i. Oj, vi kanske inte ska göra så stora då.
I'm gonna do some randomness here. Because I didn't like this. Like, at all. Nej. Förhoppningsvis så får vi... en bra effekt av det här. Och förhoppningsvis så kan man... droppa direkt från flaskan, där ja. Jag använder alltså en sån här mjölspridare för att... jag vet inte varför. Har jag flyttat bort alla färgburkar? Nej, det har jag inte gjort. Borde jag gjort det? Ja, det borde jag. Jag såg en video med en kvinna. Hon pratade nästan inte alls utan att ställa frågor till sig själv. Det var en intressant upplevelse, tyckte jag. Den här vita fläcken här. It like doesn't work for me like at all. No. Jag tänker ta en färg av något slag. Kanske... Oj, min röda har ramlat. Kanske att röd kan funka för detta ändamål. I don't know what I am doing. Tar en liten blöt sån här. Oj, den var väldigt blöt. Om jag tar en torr bit. Vad händer om man swipar med torrt papper? Det är ingen som har sagt. Jaha. Ja. Det ryker om min tavla. Ja, det ska det inte göra. Det är... konstnärlig frihet, ni vet. Jag tror att det är svårt att använda många färger. För jag tror att det är svårt att se till att man matchar färgerna. Jag kanske skulle, om jag ska ta så här många färger, kanske man skulle ha en dirty cup istället faktiskt. Jag gör så här för att jag tänker mig... om färgen åtminstone flödar i samma riktning så kanske det ser mer ut som en tavla och inte 17 olika färgsfloschar liksom. Om ni undrar vad jag tänker. Oj, vad mycket pappersskräp. Lite snyggheter som händer här borta som inte förstör allting.
nu ser ni inte alls vad det är som händer. Så här kan jag göra. Nu ser ni. Jag gillar inte den där sidan av tavlan. Så jag häller åt det hållet. Det kanske bara blir värre. Vi kan kalla den här videon att akrylhällning är svårt. Det går säkert också att säga att man inte ska överarbeta tavlor för mycket. Jag tror att min kaffelattefärg inte spelar boll så bra med de andra färgerna faktiskt. Jag tror att den skar sig lite grann, vilket gjorde lite så här fula grejer. Det blev väldigt annorlunda mot vad jag trodde att det skulle bli. Jag har en del märkliga saker som pågår i min tavla. Ja, man skulle ju kunna måla över hela attiraljset ifall man inte gillar det. Men, eller så låter jag det vara nu och ser hur det har tolkat. Jag försöker hitta ställen där man kan faktiskt känna på att faktiskt göra någonting, men jag tycker inte att det finns sånt. Kanske där var det mitt gråa sugrör. Kanske vi kan göra en sån här. Nej, det får nog vara så. Det stämde hon sig efter mycket moget övervägande. Men det är väldigt snyggt här nere. Det var ju liksom sånt här jag ville ha. Fast det är inte, alltså, det är bara snyggt för att det ligger här nere. Om det hade legat på en tavla hade jag inte gillat det. Märkligt det. Så att det får bara ligga där. Sen får man göra smycken av det som ligger här nere. Har jag lärt mig. Vi får se om det blir någonting av det. Ja, men det får ju vara färdigt nu. Och det blev en konstig marmorerad tavla med för mycket färg på. I don't like it. Ta bara färger som passar ihop nästa gång.